Tar du kortet? Där ligger det. Där ligger ett kort. Nu ska vi gå och äta. Vi kom väl i... Förrgård. Kom vi i förrgård? Ja. Och vi har redan haft... Ja. 3-4 träningar. Gräddsås. Gräddsås. Quarterstick. Du är ganska lättirriterad när du är hungrig. Ja. Det märktes faktiskt på träning. Gjorde du det? Mm. Ja. Jag hade inte ätit någon frukost idag. 2 ägg. Mm. Du då? Jag är väl lättirriterad. Mätt och hungrig. Mätt som hungrig. Ständigt. Lättirriterad. Nu ska vi gå upp med tvätten som vi gömde här i trappan. Se om den ligger kvar. Ingen som har tagit den? Nej. Vi vill inte titta på den hemliga. Det här är materialrummet. Det är kaos. Här har vi alla träningskläder, alla matchkläder. Och godis. Och godis, ja. I överflöd. Får man äta godis om man inte är elitidrottare? Undrar jag då varför. Om det är någon som ska äta godis är det vi. För vi gör av med så mycket energi. Så mycket godis. Godis. Nej, då var det slut på nya målbyxor. Nya dagar sa vi att vi hade varit här. Ja, 2. Och de är redan slut. Mm. Nej, det blir ingen träning för mig då. Just det. Men när vi väljer rum så går det efter landskampsordning. Mm, fast inte det. Det är mästerskap. Det är mästerskap, inte vanliga samlingar. Och på OS var det ju väldigt, då var det folk som bytte rum. Ja. Men då var det ju också väldigt skillnad på rummen. Ja. De senaste gången så har ju alla rum sett likadana ut. Ja, på Scandic är ju samma. Ja, så då är det ju skitsamma. Mm. Alltså den som har det värst på sitt rum, det är ju Hagman. Hon är ju egentligen inte slarvig. Alltså hemma hos henne är det fint. Men hon kommer... Men här alltså, är det... När man kommer in på rummet, hon har varit där i 10 minuter, så är det alltså grejer... Ja, men jag förstår inte golvet. Hur snabbt hon får ut sina grejer. Nej, det är som att hon vänder väskan upp och ner. Ja, och liksom strör ut. Ja. Vem är det du ska bo med? Jag ska bo med Anna Lagerqvist, detta mästerskapet. Mm. Det är ett nedköp. Ett nedköp, ja. Från detta. Från att börja bo med dig, ja. Men du har ju också köpt ner dig till mästerskapet. Ja, eller ja. Det är det. Ja, det är det. Det är mer, vi är ju sambos nästan, jag och Louis. Ja. Så att det blir ju bara naturligt. Väldigt naturligt. Ja. Och, men vi har ju levt distanssamboliv lite under, ja, faktiskt. Under förra säsongen. Distansförhållande. Distansförhållande, just det. Tror du att det är Sabbe, Sigge eller Scandic som har valt rummen? Det var en god triple S. Ja. Sigge, ja, men det är väl Sigge. Ja, det är inte skamligt. Nej, det är inte skamligt. Det känns ändå som att många bor med... Då bor man ju i bokstavsordning typ. Ja. Det här är en ny matcha. Den är ju... Jo, men den är annorlunda i materialet. Ja, och så är det en liten grej där uppe på axeln. Mm. Och shortsen är framförallt ny design på. Ja, men den känns väldigt skön faktiskt. Mm. Här är ju J-Berit. J-Berit, ja. J-Berit. Den, när vi var inne på Game Day-appen förut så såg vi att J-Berit var sponsor. Ja. Undrar vad säger J-Berit? Geberit. Geberit. J-Berit det hon vill ha. J-Berit det hon vill ha. Vad var det? Spolrens. Avloppsdesign. Ja, just det. Idag gick jag upp 7:10. Åkte till, vad heter det nu igen, dit jag var? Vänersborg. Vänersborg för det första. Lyssna på det. Och sen var jag gjorde ilägg i 1,5 timme. Sen när du var klar? Ja, då hann jag inte till frukosten utan då fick jag mina gå upp och hämta alla mina kläder som jag skulle ha på träningen. Matchkläder, foto. Mascaran till exempel, ja. Ja. Daniel Vandro fick ta 2 ägg till mig. Åkte till bussen. Foto, individuell foto, lagfoto, träna. Mat, mediaträff. Och nu är jag här med dig. Alltså du hör ju. Det är en ledig stund.